Samarbetar med barn och ungdomar i hela Sverige. Och just i Göteborg så arbetar de med flyktingbarn som nyligen har kommit till Sverige. Och UNHCR stödjer det här arbetet för UNHCR tror på musik som ett verktyg för integration. I mitt land jag spelade aldrig instrument eller musik. Jag sysslade aldrig med musik. Men här när jag började att spela, alltså, jag kan säga att mitt liv ändrar sig. Alltså, jag visste aldrig att, hur mycket musik kan påverka mitt liv. Vi spelar i en grupp, vi tränar tillsammans, vi går utbildning tillsammans. Och vi är glada tillsammans, vi är ledsen tillsammans, vi känner oss som en familj.